här har jag gitarren och så har jag förstärkaren här. Och så står jag så här då och går runt. Jag är ju trådlöst, vet du. Så jag kommer knalla runt här lite grann. Och vinka åt dem och de brukar vinka tillbaka. Jag hoppas att det blir några stycken. Det är ju en, två, tre, det är fyra, tre avdelningar. Och idag ser det ut att bli skapligt väder faktiskt. Solen tittar fram. Jag var ju inne på avdelningen där och spelade förr. Men sen då ställde ju den här pandemin till alltihopa. Så fick jag, var det besöksförbud. Men då har vi löst det på det här viset. Och det funkar bra. Sen får vi göra lite röstprov här nu då. Ett, två. Jo då, det funkar. Tycker samhället som det ser ut idag, alltså det behövs verkligen sådana som tänker på de gamla, tänker på de sjuka, ta hand om skola, barn och omsorg och alltihop. Jag tycker det alltså, det behövs verkligen. Jag tycker nog att man ska engagera sig i samhället idag. Det finns så mycket man kan göra faktiskt, det finns så mycket man kan förändra. Jag fick ju verkligen respons alltså när jag åkte ut, jag kände verkligen att det här är min grej alltså. Och jag kommer fortsätta med det här så länge jag orkar. Och gröna skogar. Nu börjar det regna.